5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 60. Höger 4 minus, sten inne och grön 30. Och vänster 3 minus och höger 4 minus över grön 80. Höger 3 plus 1, 60. Höger 3 över grön halvlång, sten inne till höger 2 plus. Höger 3 över grön halvlång, sten inne till höger 2 plus och grön i vänster 3 minus sprätt. Grön i vänster 3 minus sprätt och höger 4 plus 50. Höger 4 plus 50 och vänster 4 är 150. Höger 2 plus 80. Höger 2 plus 80 och pass vänster 2 nyper minus 40. Vänster 2 nyper minus 40 och höger 4 minus 40. Höger 4 minus 40 och höger 4 60. Och grön och vänster 3. Och höger 4 halvlång nyper 3 minus. Höger 4 halvlång nyper 3 minus. Och vänster 2 i vägskäl. Lång öppnar nyper något. Lång öppnar nyper något. Höger 3 nyper 2 sen till långt grön. Höger 3 nyper 2 till långt grön. Vänster 3 halvlång över 2 grön sten inne. Vänster 3 halvlång över 2 grön sten inne. Och höger 3 plus öppnar över grön. Och vänster 3 plus. Höger 3 plus öppnar över grön och vänster 3 plus 30. Höger 3 över 2 grön 60. Och höger 4 plus över lyft 30 och grön i höger 4 minus. Grön i höger 4 minus är nu 40 och vänster 3 minus 50 och H0 vänster. Vänster 3 minus 50 och H0 vänster i vägskäl. Höger 3 plus över grön sen. Höger 3 plus över grön 30 och grön och vänster 550. Vänster 2 plus sten inne där nere och höger 2 plus sten inne. Vänster 2 plus och höger 2 plus. Vänster 5 över grön till vänster 3 minus över grön. Kings 150. 3 minus över grön. 150. Pass höger 2 minus över grön och vänster 2 minus till höger 3 över grön. Höger 3 över grön här. Pass bro i höger 2. Bro i höger 2. Vänster 540 och höger 3 minus 50. Höger 3 minus 50. Vänster 3 över grön nyper 2 minus. Över grön. Och 40. Och vänster 4 över lyft 30. Vänster 3 öppnar till höger 2 minus. 3 öppnar till höger 2 minus i vägskäl. Och vänster 2 plus 1. Och varning höger 1 räcke. Vänster 2 plus höger 1 räcke. Och vänster 3 sten inner. Vänster 3 sten inner och höger 4 över grön sten inner 100. Höger 4 över grön sten inner 100. Höger 3 30 och vänster 3 plus över grön 30. Pass vänster 3 minus öppnar över lyft 30. Och vänster 3 minus över grön 60. Höger 4 80. Grön till grön i höger 2 sten inner. Grön till grön i höger 2 sten inner. Grön till vänster 3 plus över grön nyper minus. Vänster 3 plus över grön nyper minus 40 och vänster 4 minus och grön 30. Höger 3 sen och vänster 2 öppnar och nyper något. Höger 3 vänster 2 öppnar och nyper något upp 50. Höger 3 över grön 50. Pass höger 2 över grön smalt här nu. Höger 2 över grön smalt och vänster 3 50. Höger 5 minus över lyft 60. Höger 6 över grön 30. Höger 2 plus öppna till lyft. Höger 2 plus öppna till lyft. Vänster 4 minus över grön 40. Pass höger 2 minus över grön. Höger 2 vänster 4 höger 2 minus där. Här ja. 40 höger 4 till vänster 4 nyper 2 plus över litet grön. Vänster 4 nyper 2 plus över litet grön upp 30. Vänster 5 nyper 3 på grön ner 30. Och höger 3 och vänster 5 över lyft. Höger 3 vänster 5 över lyft. 40 vänster 3 halvlång över krön öppna 30.
40. Höger 4 över 2 krön 40. Pass vänster 4 minus över krön i höger 2. Vänster höger 2 här nere nu 40. Höger 3 plus till höger 4 plus över krön. Och vänster 3 plus öppna över krön. Höger 4 här och vänster 3 plus öppna över krön. Höger 2 pass höger 2 här nere nu. Ner 40.